ta fram mitt sista spö för dagen för en pass. Och det här är det, vad ska jag säga, mitt tunga artilleri. Det är en CTS 13-fotare klass 7-8. Och då tycker gemene man att vadå tungt, det är väl inte tungt. Jo, för mig är det mitt tungsta. Jag har 15-fotare, jag har 14-fotare med i klass 8, 9, 10. Men det är för tunga grejer. Och nu har jag kommit till, så att säga, dit här att det här räcker för mig. 13 fot klass 7-8. Och vad laddar jag på här då? Jo. Favoriten bland favoriter. En Scandi Versitip. Nu är det en Versitip. Jag har en 15 fot spets på. Här har jag kopplat en Kensavada skjutlina. Och den ser mjuk och fin ut också. Och nu fick jag se på nätet att Kensavadan är tydligen på upphällningen. Den tillverkas inte längre, så den som gillar kanske vardagen att nog passa på. Jag tog själv hem en spole från Myskog häromdagen. Så att som sagt, den tillverkas inte. Och det är min favorit för det tyngre fisket. Typ gaula, morgon, ja även låarna här om man känner att man vill gå med detta. Det räcker så gott till. Så man behöver inga tyngre grejer om man säger. Med dagens moderna linor så. Och jag fiskar inte sjunklina någon gång, utan när jag fiskar ut så sätter jag på en 8-10 spets. Eller en Versi typ 6a eller någonting annat då, va? Eller till en intermediate, för denna är alldeles utbryt. Jag har en intermediate och har gått ner till en 7a. Den fungerar kanonfint. Och nu gör de ju ännu en Versi, eller Frio gör ju sjunk 2 tydligen också nu, va? Så att det här är mitt absoluta favorit när det gäller tvåhandsfiske, lite tyngre. Kasta sagolikt med denna åtta. Det är som man har sagt förut. Det är en slut i klassen 7-8. Jag kan hänga på en 7-a. Då kastar man 7-a ibland och 7-8 också. 8 tycker jag känns för mig fin. Lite roligt på att jag vill att slut ska kännas när det handlar. Tätt jag på en 6-a dina är, så är det ju bara toppen som vippar dit. Men det fungerar det också. För den som tycker om att kasta åt det, eller på det sättet då. Ja, det går så jättefint. Det är ett trevligt spöt. Det är inte så ofta jag lyfter det här spöt nu för tiden, men ibland känns det lite troligt i alla fall. Det kan inte bli så mycket annorlunda. Inte för mig. Det här måste vara fluglinan. Ja, för mig är det fluglinan som står. Jag vet inte om man kan hitta på något som är bättre. Men är det tveksamt om mitt sätt att kasta, så är det tveksamt om man kan finna något som är bättre. Och vad skulle bättre vara? Det är ju
säga. Det är ju bättre. Åker den 2 meter längre blir det bättre. För mig är det bättre att det är lätt och harmoniskt. Det är som de säger om spung. Det är löjligt när man säger om spung att det här sputter bra och det sputter dåligt. Vad då för? Eller för vem? Vad är bra och vad är dåligt när det gäller spung? Jag har kastat i alla fall under 100 spunn, 102 spunn idag. Jag tror inte jag vet. Det var någon spunn som jag har upplevt. Känns lite annorlunda, men det var säkert inte annorlunda utan det kanske bara var det jag hade fel lina. Så att det här med bra och dåliga spunn, det är vad man gillar själv alltså. Och det är säkert så att jag har kommit fram till att linan är mycket mera, påverkar mycket mer kastning än vad spunna gör. Jag har provat linor som för mig har varit helt okastbara. Det går inte att kasta med dem. Hur de kan göra den så, men det är ju en sak som fabrikanten antagligen har missat då, om det är viktfördelningen på linan eller någonting annat. Det finns många linor som jag har provat som är, för mig är de dåligast. Det är inga flykt i det och det stannar av och det. Ja, det känns inte bra. Och det är så med spunna med. Alltså, spunna har inte så stor betydelse för att hittar vi bara rätt lina till det spunn som vi tycker om så brukar det fungera jättebra. Det är klart. Ja, det är klart, spullfabrikanterna ska ju leva också. Det är klart. Och vi kan bara se när de snackar om att vi sätter exempelvis en 7 på spurt. Det står hos siffran 7. Men det kanske kastar alltid från 5 till 9. Men då får man ju inte sålt några spurt. Annars kan man ju sälja en 5, en 6, en 7 och en 8, 9 också. Och det vågar man säkert inte. För då får man ju inte sålt det skit. Man kan ju se, man kan titta i vilken katalog som helst. Vad de har. Samma spur i samma däng finns i en jävla massa olika klasser. Eller bara viktigt. Det är klart att de vill ju att vi ska köpa spur. Det får bli dagens sista kast. Nu på lördag så blir det flygning till Kanarieöarna för 14 dagars vila för armar och spur och alltihopa. Så jag säger tack för denna gången. Så får vi se när vi kommer hem hur mycket is här ligger eller vad som har hänt eller om man kan fortsätta kasta till vinter. Jag vill ju gärna hålla på hela året så att. Men det är ju Kung Bogo nu som styr och ställer vad vi kan hitta på för något. Ja, tack.